älskar en nyårsafton. Jo, jag har tagit med mig några av min familj. Jag har tagit med mig några skrubbsårar. Det här är skrubbe. Och det här är skadon. Tjena skadon. Och det här är Lillbett. Hej. Och det här, vad heter du då? Skada. Och du heter? Olle Lyckan. Vi ger dem en liten handklappning, va? Nu ska jag sjunga på det. Jag älskar när det smäller och det bankar och gnisslar och gör någon lilla kroppen. Vi är glad så jag visslar. Allihopa in i kojan här skulle vara med och sjunga på den här låten, va? Hela, jag är olycka så det dundrar riktigt mycket. Ja, ska vi pröva då? Ja, då tar vi då. En, två, tre. Jag är jag älskar när det äklar. Ska vi äka då? Ja, nu äkar vi. Annars händer det en grej. Oj, vad äkar. Du har mycket äk på hela mitt liv. Vad är det? Ska vi leka en gång till då? Ja, det gör vi då. Vi ekar ändå mer. Annars händer det en grej. Oj, vad det ekar. Jag ekar fortfarande. Och så en gång till. Jag är olyckan. Olet olyckan. Ooby-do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 oby